så mycket. Fantastiskt väder när man tittar häråt, och vi undrar om vi inte ska snacka lite mer om väder. Ja, men då i Nordamerika, för där har ju en riktig köldknäpp dragit in. Och det fick president Donald Trump att använda sin Twitterröst igen. Ja, han tycker ju att det kanske behövs lite mer global warming, och vi säger väl inte mer än så, utan skickar bara ordet till Leon. Vad säger du om det här? Lite blandade känslor. Det är inte så ovanligt att man blandar ihop väder och klimat. Men anmärkningsvärt är att en världsledare som ska vara påläst gör fel och blandar ihop väder och klimat. Det tycker jag är lite märkligt. För det räcker ju med att zooma ut lite grann och se på det stora hela. Här har vi en analys från igår, hur det såg ut igår. Vi ser att, ja, men visst, att det var kallt över Nordamerika, framförallt över östra USA. Mm. Men nästan i stort sett över alla andra platser så är det varmare än normalt. Så det räcker med att bara komma ut från sin bubbla och titta på det stora hela perspektivet. Mm. Så att när man vaknar i Stockholm och det regnar hela tiden, så är det inte så över hela världen? Nej. Vad nytt. Nej. Och det är faktiskt så att vi kommer ju någon gång stöta på en polare eller någon avlägsen bekant som kanske säger något med att, oj, idag var det riktigt kallt, var är den här globala uppvärmningen någonstans? Mm. Då ser ni, du, det är inte så det funkar. Nej. Och Trump har ju inte, han vill ju inte ens känna sig vid att klimatförändringar finns. Men du har en grafik som visar på att han har ju fel i den frågan. Precis, det här är en kurva som NASA har förberett då. Det här är medelvärdet för cirka 30 år sedan. Om vi säger att allt höger om den här linjen, det är varma händelser. Och allt vänster om det här, det är kalla händelser. Och allt däremellan, det är högt här. Så det är normalt och händer ofta. Det här händer inte så ofta vid sidorna. Mm. Om vi rullar från 50-talet fram till 2010-talet, då ser vi att ungefär vid 70-80-talet så sker en förskjutning av temperaturfördelningen åt höger. Oj. Så det som var extremt varmt för cirka 30-40 år sedan, det har blivit normalt nu. Och vi har fått en ny regim med mycket extrem värme. Det här vi hittar torka, skyfall, översvämningar. Men vi kommer fortfarande ha kvar lite grann av det blåa, det vill säga köldknäpparna som vi upplever ibland. Vad tydligt det blev. Ja, det är talande. Tack så mycket, Leon.